här under Markus video. Kolla. Ja. Kolla med det. Ja, jävlar, jag missat. Vad är för datum? 17. Marcus Hero 11.4, it's 17th of April. Bra, lugnt och fint hem. Bra, Snake. Tid efter 30 då. Nu. Det är 2.20. Ja. Fy fan vad sent. Tror jag missade det faktiskt. Ja, du kör rätt långsamt. Kan du köra långsamt med dig? Går det? Stanna på ett bort. Stanna lite. Du räknar lite.
4.34. Ja. Stabilt nu. Med magen. Där ja. Djup, allting var bra. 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 En femma och en trea. Av med skorna. 7.30. Magnesia. Lugnt och fint du så kommer in på burpees, men nu gäller det att hålla det här. Kom igen nu! Thank you.
Brösti! Kom igen! 5 sekunder, kom igen nu! Ingenting! Över! 7! Där! Ile! Ja, bra! Ja! 7! Gud vad bra! Ja, Markus! 7 styckna! Bra! Hej Erika! Hej Anders! Ja! Här är det en samling ut skivet! Lidis! Två massa lapp kvar till ett varv. Ja, skitbra det. Skitbra. Oj då, sex. Ja, i alla fall. Jag försökte inte titta på det.